och i ändan här hade vi den kliva isne, men här ju ett nytt en ny tribuna vi tätchen. Och här är plats för en ekvon sidande falske och här är stickvande folk där och skåran och folk ständer kring allan vallen fram vid Giric i Eisenheim. Så jag har så inte sett såna kvar avskårar till fotbollstest och i Göte för och i rockna klackshingar är det lika väl mannaer som Götemän och Larvoshinkar och Esteringar och kvarjen och annars här var AH i hesten här desnon. Och spelarna är ja, vi är bara klarer och KI och i blavon och kviton och Vikingarna i ljusa grönon och ljusa blavon jag vet inte vad det är och svarston till tar fastolitnar som tar havan och tar färra att göra sig klara till att färra underhändan här disten och vid är det så i Jacknon Berge och i Utvarpe och Strömme och hemmasöjnen kringvarpen. Och detta kan förvisa sig vara en sera avgörande, det är en sera avgörande dister. Tog till nästa som bänder att Anna och Hesson det någon är färjemästare gör men vi skulle inte på nära mata avskriva NSOI som häver lyckas som åta sig helt fram och emot det som på någon och här har vi så haft lodakast om hur spela skall hur ska vara kvar med igen och är alltid att det blev till att Vikingarna som är ju hemmavallen här börjar att i väster och halvan är här och spela in mot bygderna medan KI väljer till ja, är något som sker i Gallerov för kvart enaste namn som ska konkurreras och ja, här får det vara klart att börja nu och det är Vikingar som ska göra bollen upp och här standa Andreas Lava Olsen och Sölve Vattnamar. Och ja, Eli du kan bara nämna visst du sagt några formation här om det är några brötning och till de ska som mycket mer än standard jag kan ja, utifrån det som man ser bara nu så kan det ta ut på att AKF för spela vid trim och Miverlägaren och till Jonas och Mudrakic och Olav Niklasen. Och så har vi där för sju backar som är vänster Isak och i höger Sörmon. Ja. Så för att vara klart då till Einar Rasmussen som är domare och han hävjar hanterna och så ryxlar han och så är det Strömberg och i Sarpegere mellan Viking och KI. En sera avgörande tester om kvarta heson det kan bli färjemästare i år. Och bollen är om i vattnet nu och här är det där hotnat om man och till klackskingarna som färras där vid någon Semir Hatsibulic lägger han till Sörmon Kalsön. Sender bollen längt fram mot Brostein och Viking här på Potletskär med här Erling Jakobsen och bollen färas hötta och nu är det Kajarner tar på Potletskär efter så får där bollen ner rätt Kajarner run och Brother Jack no Mr. Main här för Isak Simonsen efter bollen och här är en tackling och bollen är färdig ut av vattnet och Viking har inkast. Gerst Hansen teker inkast högre mejen startar Nakamiskais och äknare halve och han färdigt Riley i första syfte till stöve till kvar han ska kasta bollen så vart fram efter vid sjölinjen här står det Sölve Vattnamar Rainer luncha bollen vi hade någon längre fram efter vattnet med bollen häver vi ute så nu är det inkast till KI och han tar här var så inkast så när det vänstre så jämn och han tar det till Ibrahima halvena bollen kommer så nyra mena och hans Paulus Hamilton Jovic för akkurat lagt bollen out till Soren Angel och så är det Hans Jakobsen Jovic så lyfter han bollen fram mot Brostein och Andreas Lava vi hade någon ute på den Salve Vattnamar och så bollen centralt inne Brostein och här letar Christian Johansson bara bollen färra och han är vid synen av en 2 meter och målspark är till KI. Målspark är till KI. Och han tar för Christian var sagt han själv att tacka. Ja, och så för det vara klart. Han sänder så bollen högt upp i loft och Ibrahim halvena och här kommer han så nyer. Hans Jörgen Joros första bollen så får gott eller Vikingar en fått något bollen och så är också här är sammanbröster här mellan Andreas Lava och Jonas Flint Rasmussen. Det blir frispark till KI och så är det Ahmed Mudragic spelar så bollen i vänster så igen. Och ja, på en kvar är här ute i vänster så är det här Oliver Niklasen. Nej, Isak Är han främre? Ja, må jag lägga finna det.
Ja, han Ola Niklasen spelar som tantrio i Miverne och så Ja, har där Isak är så Vångbackor. Ja. Och det är Gesatori som har hunnit fätra bollen och är klar att få han i spel efter. Och här är inte stadion ord att söka här vid vattlen så vi må fylla vi här och en gamla ord som tatt i havn skavnen kjenne gamla døven. Och så för att det är färdig av det någon. Och ja, här blev frisparka med vattlen till nej, det blev inte, det blev inkast till Witchink och halvare kvar i halven i högra mig. Gerstaldi ska ta och tar fram i hotnen. Och här ränner Djordjevic få kamerada bollen och han ränner affär att strax vid bollen men här är han där är väl manna i rotan om man och få sent till bollen av någon och sent honom man mina Atle Gregersen hur han här lite han framatter i mot Brastein Chakoi. Och kvart händer så bollen kommer ner här när mitt av att center till det där lätt och så ändrar han så Henrik Jakobsen och han räker center ut i borre vid bollen spelar han så stått framåt Atlant till Salva men center ligger inte helt bein men vi kan få en åter och så stöcker han till också Fjoltors kjent spel här börjar vi alltid vi kan säga han inte så nekvar inte så öliga avancera ända som vi så jamen det har ju ästen till en slikandist och nu är det så ner i högra hattne och till Salvatna mer försent bollen väl in fyra och Sörmon för så tvärt sig fram i bollen och så kommer en skott runt men kommer bara inte batch och Kai lägger han och så är det att Wichingarna som har bollen och låter han föra ut till inkast och det ska så Gerst Hansen täcka en 5 meter in i AK i halven i högra mejen. Men i allt man kan säga att det är KU som här i början bjöar Wichingar disten tar sig kommer tid bara efter åkon alltså det är Podd som är ensamallar framme och resten är allt några få meter från egna 30 meter 34 meter egna malle och tar av Wichingar's och i varje parten om vi trimon Mivärjon så tar alla så här kostar för att Sydja fyra Wichingar inte får mål. Ja, KI är ju ett steg undan så tar här lyckas som mera ran till en jaunleik i det tar varvata lastna vi en jaunleik i det medan det är hemmalige här Wichingar som är för nej att vinna om så är det att här skulle lägga sig åtta och i dalten och då är det kanske inte så att minster verer så lär sig KI gärna kanske välja mera via hinner för att leva. Nu får det så chans. Så är det vart första slöka 5 minuter som far ner är 0-0 framvis. Och det är KI som har bollen missran ägnar halvan Salva Vattnamar förra stället och spelar han ut till Djordjevic ut i högra sidan så sänder han bollen in fyra ligger för så vidt väl men ingen annan kommer så läggt in under mannen och han för ut i hinneborn och det är inkast till KI. Men det som vi såg i hela omställningen när KI när Wichingar vinner bollen från Olav Niklasen som gärna ska ju allring. Det är nog så alla spelare är kontrollera. Så det har för inte nekvar man så jag allo. Tar ha så innan men att han för bollen så tar det inte dumma sig. Nej, vi såg ju Filip Djordjevic kommer i jakten när två för ut så innan men tar så bollen kommer in och i brosthajn så är Wichingarna inte så öliga väl man är helt in under målen. Och så är bollen av min vad hans Paul Samuelsen men här kommer så är Sörmot Kalsö och om man får bollen av dem men så får Wichingarna färg hin vägen och räna bära kötta efter kajarna har centra fast fram i bollen till Salva Vattnamar för in i Brastein och så räcker han bara emot läggare och tar vilja vara vi att här över hand välja bollen men domar lite inte visst komma och här händer rancho och tar vidare till målspark till KI. Ja, här såg vi att det tar konta färg all upp och medan kajarna hänger efter här uppe. Jag antar att han miste bollen av vattnet. Ja, här samman att Sörmund var färn helt fram vi och jag all och tog blev ett tomrum här som Wichingar gjorde bruk av men inlägget kom och i brinken av Jonas och så för han bara ut. Ja, han var tid John kan annan så det blev målspar. Ja. Dragic. Heva bollen, staden kan mitt och ägnar halva. Spelar som han mittaste av vi ser här tremans chatten och i som attas choka och Jonas Flint i action Lion a länka sending. Helt fram och jag och här för Gesatori bollen. Heva så tvått andra spel. Gerst för stävin och för Romina vi någon. Räcker fram efter högra med vid bollen, räcker framvis för en Narskas Brastein vid bollen så släpper han bara och så kom flatch upp. Och så vet inte kvar att han nu är rängstatter men det är det så lukt till att onkel kan vara värre och Wichingar och KI för så frispark.
Ja, vi har spalt i en av 6 minutter nå, halvtid, her i fyrre halvleitje, og her er Ancho Mal komme, og i Sarpageri, og i Destnon mittlen Viking og KV. Og det er Christian Johansen som skal takke frisparken, som er dant her ute i høyre så hjem. Det kommer til å tøyte på at det vil være Filip Djordjevic som vil rengstad kanskje. Og det blir lengt utspark fra KV-malmannen, så kommer Bolton Amin atter for ferden her. Enden er at Bolton fyrer nok ut atter til, nei han er ikke vært ut igjen. Mui Dragic, litt rann opp i loft, kommer nere Amine, her er det Søren Angel som er først av Bolton, nå er det KV-kiparen Jonas Flint, KV-erne kommer fram etter høyre med nå, og Sørmund Kalso sender Bolton høyt fram i brosstein, og Kesatori Ekvile, han kunne kanskje også høre Jonas Bjartal som renner skjøta, men så vet jeg ikke om dommeren har brukt det ekkert, men jeg synes det er ovant at loftet han ikke Bolton er, og han slørte etter Bolton, og det rikker kanskje bedre enn han spøst, men... Ja, det var alt annet enn samførende malmannsspel. Han slærer nesten beint ut i 16 meter, så sjølven, og her stod Johans, men jeg vet ikke om linjeværen dømt for rangstøv. Nei. Det ble kurser fruspark. Det ble det, ja. Men han tar seg ut med bolter, men han kunne bare føre ut til tidligere, men sørste løte så ned var han bolten fra seg og ikke så lengt, og nu ble så fruspark i hinnen enda noen. Det var en østeuropeisk duell mellom Rumänen, Soren og Hatsi Bullic og Serbia. Ja. Jonas Flint Rasmussen kjør hva vi skal takke frispark, og Egnar i halve. Og han peikar og dirigerar, og så kommer frisparken, og det er lenge lei fram i broststein til Vikingon, og her er Søren Ankel Fister av Bolton, men Bolton ender så til Semir halvdje, og så... Og hade väl det som vi såg beint här är väl döm om han spelstil tror jag att Bolton sparkar långt fram och Viking vinner nästan alla där först då med det som röver till att vinna tar nästa och det gör det KV och tror jag då funnit inka sig långt fram i hög så kan bli en målchans. Ja, och tar senta med en person först någon fram, men Bolton kommer ut åter till Sörmont och han fär så inte sent han in för att inte första efter men nu fick han bollen åter spelar så in efter till Jonas så lyfter han bollen fram Brostein här sen Atle Gregersen står han vi hade någon otur att Brostein någon Kajan ränna få han åter men bollen nu vill ute och nu är ja en nytt inkast till KOI hesa för halvare Vikings halvaren det var tvärt helt fram och i hotna med här är Anchen Kajar Noval Statter och så för bollen ut av backlinjen och det var målspark till Viking. 20 minutter farner her i fyrre halvleitje, Anchumal og i Destnon mittlen Viking og KV. Og her kommer så malspartje til Vikingon. Satori sender bolten i hina halvena, så er en angel. Og så enda munterbolten enda til Sølva Vatnamar, men verjan til KV fikk i evste løte fætra bolten, her var først han fram av mina nå. Og her strøyas der med bolten, og så är det Jakob Andreasen lägger bollen ut till Jalkrum efter så räker han fram efter i vänster så igen räker Narkas Brosteinon och han för helt åter av backlinjerna och så vill bollen tackla över det ända vi inkastet till och helt framme vi hotna flatje vänster med igen. Hotna kast till och Isak Simonsen för ut att ta den. Och det så vi såg jag nu tid här Karl i fotbollsbalans och där var trutjar man satt i mötet till ena Viking och plus 2 mivatlar som är klara att renna hem. Och Isak Sendra får in bollen 4 men Kajan stannar inte helt rätt in i Ontomaldon men tar få så bollen tar som utur att Brosteinon. Sörmont hövan boll in 4 åter och Gesa loftar han häsfär nej han är bara åter och han färnar helt inte snäva så långt och till helt in i måltainon och här kunde Vante välja fel och det är inte något gott att han kan ta bollen vid först. Nej, det kan gott vara att den här som tar att ta som Arren att sända bollen helt in mot målmannen som kanske inte i här så stövn när jag säljer tryckor. Och kan för att Real upp i allt det Jakob Andreasen som bryter jack ner högre med sen har lagt in 4 och här ettnaste Erling Jakobsen gott intriv till honom lägger sig ner och för tackland och rent ut. Bollen är vänster med ner och Vikings halvan är Hans Paul Samuelsen hever han och han spelar så stått till Sölvan. Och så vi är högre med till Gerst Hansen. Ja, i Skiljaland att Maler kommer ju ankna hinotest någon, just väl. Ja, och vi skiljer landet att det är UIF som har lagt sig 8 och Tofton mot att bli 8 trusch.
Och här är det så Vikingur som heldur av i sin spelen. Atle Gregersen. Och bollen ändrar sig själva Vatnamar. Så det är Hannes. Ja, och här är framvis 0-0 i Göte. Vi har spalt i 12-13 minuter. Så är det Vikingarna som regnar att få det alla vill. Här är Filip Djordjevic fram i högra hotne, men han fär inte fäter av botten och Kajan är här så finns han näka fram efter botten och så är han väl ute till inkast till KUI i vänstra söje några meter fram i linjen. Och vi söker ta KUI färdig sig här inkast nydla frisparken så gör vi där så går stunter tar har vi inte skunt att få spel till upp att ta gänka Socklia fram efter botten och allt det så tre par strå och fläs någon. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Tar har väl något som rå till det här att stövan inte brötest. Och ja, här till har vi så Vikingur inte övermenter att hött KUI några särskilt nu. Nej, han sa sista mot när har KUI. Det har varit mer brotter i KUI. Bollen Jimson ner här och Vikingshalven i Hannes Jakobsen för hött under bollen. Han ändrar så Jonas Flint, kvar igenom, så det Semir Halsebulic. Jakob Andreasen, centran höger med in, men han kommer lite akkurat ut så framaliga, så Sörmonte, så ligger en Vikingur av Ötland. Ja, det är Hans Jörgen som var den närmaste ena för Johanne, som ser ut att få gilt knä. Ja. Hans Jörgen, 20 år gammal, hade till stått lite och värsta så tillkommer med och kan spela så väl. Alltså jag hade han var utomot det bästa Vikingar med i Gondadal senast i möte i Hape. Han strusch med om en hals. Ja, och nu bilar Chonon. Och så skulle där vita om där kunde få han föttratter. Här flänner allt runt om man by domar och vi spelar stämma för gång. Ja. Och vi så jet. Kai Venjar Michael Thomasson han rör att instruera Olav Niklasen. Som är nödvändigt att mistra vinstra med i världen tror jag. Oj, här han i grunden löser det om Majova vi. Ja, han Jörgen är då foten åter men han är inte så stötter av gångelanon så jag vet inte om tar får han hålla fram med ett lackvett. Tar kan tom så är det ju till först syfte. Kunde väl lycka till att förresten då att ja, det skulle ganska vita hur tillstånder. Ja, det är smart för Viking så just att lägga konch. Ja. Så för först spelar där vi tog mannen alltid med andra räna att få grejer och man meter att hålla fram och Viking kan färra så fram till vattnet och botten där är högt med Filip Djordjevic där går han. Filip Djordjevic som är nu spelat i KUI. Spel så stått till Gerst som kom fram i. Gerst lite så botten fram med Brostein. Och för här Andreas Lama för uppskallar med färdig körde bentan mot Malnon och det blir till målspark till KUI. Hade vi unämnt jag KUI dem upp för vi ser Andreas för ensam att det var som är fyra det bär Jonas och Serben är stärst i luften och han kör Oliver Eisne stora med vår så det kan bli unämnt vi tar måste finna era lösning. Ja, en hever anken vant över affär Jan Ökron som så ett kvarter färre framvis 0-0 i Göte mellan Viking och KUI. Så är Hans Jörgen av Vattenmatter. Och så är det KUI som får färdra botten Jonas Bjärstalöj. Priggarna väl fram efter i borg här för 600 km go sending efter gör en 4 och det var så Sörmont och Kalsöbacken som har kommit fram i och det blev hotnanspark till KUI. Ja, KUI kommer ganska till mer än Vikingur lötna. Ja, Vikingur börjar bättre det ser ut som KUI bara bättre komma och lägga av men så det står i linjen så har KUI till given. Ja, ett hotnanspark halvtid där Hesmejen. Johan Spjärtalöj tar den. Högt in 4 men oj så högt äsne. Och så vet jag inte vad domaren säger. Nej, man dömer nytt hotnanspark. Ja. Han kör kan då Semir Halsebulic alltid det eller är akkurat mot Dragis, ja. Ja. Vad som tar av helt och fast kvar gör de. Utan det. Ja. Nytt hotnanspark. Ur högre så igen. Nya mot vägen och det går så vi kan se igen.
Johan Skvartal i vänstra benet. Ska skjuta in fyra. Och där kommer snärande högt in fyra och så kommer bollen ner här vid söjelinjerna bant utanför måltagen och Vikingarna har som finns sent bollen ut av vattnet. Inkast till KOI. Nog så långt framme, vänster mejen, han är 20 meter kanske från hotnplatsen. Och Isak Simonsen ska kasta och Kajan tar affären ur just någon helt vi bara brukar öjla något hur för det där bolt. Och så är närmast här nere i men jag alltid domaren huvudet och dött bollen till Viking. Jag vet inte om det blir frispark till alltid där. Ja, vi tar en spalt igen här kvart. Säger minuter lockshore till. Inte vet han står distren här till Eli. Nej, det är inte en nakatotten, alltså det är ungen som verkligen sätter av disten. Vi har inte haft tar stora målmöjlighet. Det var en sån där han skulle sparka bort och han rakte i Johan Spjärstall och Monty inte mål. Annars hade det inte varit större. Ja, så det var Vikinger, Hans Paul, en sin till Vildar stöve här. Kajan sin till Skinkla, sin till Värje på. Ja, och så kommer Andreas Lava stannar väl för han skjuter. Och Kajan får så fätra botten och får en tur att det brostar någon. Och så är det Hans Jörgen. Och så vi häll någon ut i syna till Hans Paula in 4. Kajan får botten ut och brostar någon på Atletskar. Heveran. Och räcker sin till vinnaren. Finner Johan Skvartal ut i syna. Så en öjlig tackling från Hans Jörgen och vi har hört det hatta damadamon. En hörra tackling går väl till han. Hade en pastor av Månsakn Alvastronchen. Hade en pastor av Gen och hade damar Asgarn väl. Ja. Så är det Sörmonter som tar inkast. Så en Ankel touchar sig upp för hatt under bollen. Hans Paul för han så igen centrum av Vina. Och så haltar där fast och en annan Andreas Lava och Jonas och tar vi frispark till Viking och Vina. Det är ju en nekra av tamon opolera och haunamon fotbollsspelaren så sån som han Jörgen här. Nej, han har tar mer estetiska typen där i haun men det är strussmären han måste flytta sig till gatan för att få han att fungera. Ja, han är ju Brunali ur happy ja och det. Han har spelat för åkande några där. Ja. Nog så hålligt. Men han ända här inne och det kan gott vara att han matchar också. Ja, det matchar hastigt väl. Ja, så är det Vikinger som hever inkast och till Hans Paul Samuelsen. Så ända i botten till Sölva Vattnamär ut i vänster så han räcker sig in på botten och center och så räcker han i brinkarna och Mot Rakic eller kvar där och så efter en närte som ända vid andra för Sinkland och Katlo frispark är till KOI. Ett inkast till vad annat blev. Kan man då frispark KOI? Frispark till KOI helst igen i högre så igen. Och Eknar Jolve. Så jag att snär Sujedomaren till vad heter han är och räcker Lucas som KOI vänjer Mitchell Thomasen på plats. Och här har väl ankrar man har gång till rätt för efter att domaren har inte helt för ett spel. Jag vet inte när domaren för marsk men nej, domaren är vänjare. Ja, vänjare. Domaren för alltid om marsk alltså är så vänjare. Ja. Det är inte som rör i time. Så där, jag kan nog här så jag så Hans Paula Samuelsen är sin fix som spelar. Och så får man en öjlig tackling och bakt att han och det var så Strushmävren Hans Jörgen Juros som la av alla men han så fått natten nu han och Semir Hasibulic där var så knäcker det här mellan. Ja, han hade var sån ankel. Vad är det? Nej, det var inte. Var det Jörgen? Ja. Manuchan här. Okej. Okej, ja men vi ser Manuchan så heter det. Ja, kan nej, gott. Han får den alltid. Men det kostar ju vara där en tackling som luktas en golden kort. Ja. Hon så kom den att ta golden kortet. Frispark till Viking och Mina till Atle Gregersen lite bollen fram och i bröststagen och för han här Ungen för han och tar målspark till KOI. Vi har spalt och i Udevi 20 minuter, vi har spalt i 20 minuter och i förra halvlek här i Göte och här är framvis 0-0 mellan Viking och KOI. Och här till har vi fratt om 1 mål och Hindesnon och det är ute i Tofton här och i UF lax 8-1-0. Så kommer målsparket Johan KOI iver Viking Salvenan, Salve Vattnamär i Fisteronon, Andreas Lava Olsen Naster. Och så är det KOI Verjan som färran och tar lägger bollen åter till målmannen. Christian Johansson spelar stått till Ahmed Mudragic.
Så är det Jonas Flint Rasmussen. Och så tyckte knappt att Vikingar narskar stämmon så lägger det bollen åter till målmannen. Så ett läkt utspark för honom på ett lättskär första honom. Men för ju bäntan vi är den kan vi spelare. Så för Vikingar all upp själva vattnar för fätra bollen i vänstra main och så vill han kringsätter av flera kvar runt han ett nästa på bollen av honom så är det Semir Hatsibulic fixa vad ska sort either en sån fint det här man medlar runt vid sig själva med man lite bollen färra från en fall till annan och han blev så lika som fälter och tappade. Vi blev kort att kalla det för sidan. Ja, en sidan fint det kanske. Ja. Ja. Och det var Soren som Lucas skulle säga tack för senast. Ja. Så kommer frisparken Chakwawi, det tycker Jonas. Sänder bollen fram i Brostein Cha. Wichigon till Jonas. Ja, och så att verkligen nu här är när vi Chakwawi tar vi Jonas Bertalus som slapp att backlinjen och ska sända in fyra och han vill inte vara kanske bollen fyrast om en när Wichings hämtar det akvartölök men det helt om man inte och så är man spark till Wiching. Kan vi mäknar bättre att spela långt och ta gärna nästan alla toina att få folk rundan om här som bollen kan detta ner. Men Wiching är inte på samma måte mäknar där bollen sparkar långt att få bollen. Och i area då. Här blev frispark till Wiching och halva kvar i halvan. Och så är det relevant vad det är och får de kopplar. Ja, det var Andreas som blev helt. Ja. Det blir själva vattnar som ska skjuta. Och nu var det nästan allt folk fram. Ja, det är bara Hans Jörgen som ständer efter niorna. Själva lite så bollen fram med Brostein och han kommer nior ät här och för han så får Kajarner sent bollen ut till Brostein Hans Paulus för han åter sänder han in fyra åter här ständer Jonas fått någon så kommer bollen om han avina och vi kan ha inkast till vänster main att tycker Hans Jakobsen in till Hans Jörgen. Och Hans Jörgen spelar slott till Salva och tar på sina mittlen så hinner med in till Hans Jakobsen vänster main kommer fram mot Mine så är det långt spark för honom diagonalt siktar efter Filip Georgievich men bollen kommer inte rejält så långt men är det Soren Ankel som ströjst och förfätrar bollen Salva för han så gärna stått till Gerst åter till Soren åter till Salva och han är ute i högra sidan startar när mitt av Kai halvan och så spelar han in till Soren första för nästa och så kommer det väl Jackson Huckerman Filip Georgievich Rainer Brother Jackson här för Kai att någon för andra backlinjen men så alltid han Kai bollen all långt undan så här och missar han och tau men här så synter av en småspelsrunt kan vi säga. Ja, tar fick och neck var stottar i allvängar Ricka och Filip Monte kommer Jackson i högra men det är öliga neck för närtister och det var strust om kunde han enaste en boll det är intensivt. Men inte så väl spalt, men öliga intensivt. 25 minuter farner i förra halvlek 0-0 här och i Göte uttapptes någon mellan Viking och KI. Och KI har Massbarsk och det är Christian Johansson bollen kommer ner och center in i Vikingshalven här är Soren Ankel Axter och så kommer Jonas Flint och han lägger sig om man Andreas Lava och han tyckte att finns en drilt och han är komna fötter åter helt de hött till nackan eller ja fick en stor man om man har sig men ändå inte kort för i sig att det skulle vara kort nej men ta närmast av vart ju 2 tackla Soren Ankel ja Sölve tar frisparken Hans Jakobsen kom fram vid vänster main han sänder bollen in första färd och här ständer så Jonas Flint han kommer på plats åter och vi är nog rein och skott för han expedierar bollen bort från Vandalay. Nytt inkast till Vikingar. Och tar Roma spelar sig av bollen och där gör han resten men tar få inkastet så är det till. Okej. Ja, inkast till Vikingar vänster main och det är Hans Jakobsen som ska ta det. Näkrar metrar innan 4 millinjerna. Fram efter vid sidlinjerna. För han här till Ger Sörmode Kalsö så blir nytt inkast till Viking nu fram i halva Kai halvan. Och det är åter Hannes som ska kasta. Och han ständer klarar vid inkaston och han siktar efter Andreas Lava men han är väl efter ansaver och i samma stund där bollen är läser så får han ett spark om man har mina och här för Hatsibulic till strax vinner Chakwawi och så detta berg han och Jan Spertalöj och domaren letter ja han brukar frispark till Chakwawi säger han högre main och halvare Wichings halvan.
Ja, en hever det kanskje ginge nok så vel på KU's premisser. KUI hever kanskje halde watching börjar bäst, men halde KUI ser ut som tar kunde vara närre vi få ett mål. Det ednas bättre så att Heimon att lägga trust av watching in i måste halven än det ednas watching in i halven så KUI. Ja, Johannes Bjartal för att ta frispark och till och halvare Witchings halvan center ut i högra söja och det kommer att vi tar lugga där frispark kommer in i Brostein och Patrik för Atlan vägen och han ändar vid söjorna och hantar det stång men hade bara en andra stöva. Ja, här skulle bara en little foto på Gläskar vi attar stång och så var bollen normal. Fint frispark från Johannes Bjartal. Ja, här är fan en tjej 28 minuter halvtid och i förra halvlek här framvis 0-0 och i Göte men akkurat är kanske komma era stanna gör så väl, Lever. Ja, och så ser jag där att på 36 vi har lagt 28 och kontot alla mot i hade. Ja, och här blev ja, nu kommer ett gott kort till han spelar samma som men jag vet inte vad han gör det. Men frispark han sett bein för Johannes Bjartal. Det är nog stort lätt att det är att han har mält och typen och så fetta första kolla kortet. Då det kunde vara någon kreatur som inte funnits där han. Och så är frispark till KUI att fram i högra söja. Helt ute vid söjlinjerna och till Johannes Bjartal som ska ta det. Och här kommer det. Han siktar på mot bollen och här tvåta där sig fram och renna på skallen där bollen men jag hade alla Gregersen varit han som i sista ända fick stäcka bollen och kom närmare målen. Men Tabbar så visar att det blev ett hotnarspark. Hotnarspark till och i högra med in och till efter Johannes Bjartal som ska skjuta. Och det kommer här också högt in för det Atle Gregersen och så har domaren sagt att här blev en Witchinger forter och det blev frispark till Witching in i. Ja, det är ju inte nämnt av domaren. Han ska ha tunkarna väl mitt i munnen och det här helt allt kvar rören alltså. Ja, det. Så man får det kvar helt fastast alltså. Ja. Eller kanske bara döma är kvar för. Ja. Frispark till Witching. Ja, vi har spalt i en halvan timme nu. Vi förra halvlek här i Göte och här är framvis 0-0 mellan Witching och KUI. Och Björsten han söjer sig ner över Göte där lite här i Sarpujere. Det är torst och gott att spela fotboll annars. Och nu blev så I think kast till Witching hin ända någon också framåt och KUI halvan av Mr. Main Hans Jakobsen är klar att kasta in. Och här kommer det in i Brostein så KUI tar skalla bollen och turater och han lyfter så innater och för det här så kommer det stanna väl för hade Gersthansen och lägger där åtta Witching går åtta 1-0 och till Gersthansen så står mästerliga fröjer in i Brostein och han fick stund till att snära sig då och åtarna över skjuta bollen och ett ja, här var inte chanser till Christian Johansson och att det kom nästan bort ur rankon. Witchinger har inte varit särskilt Manta Michel här till. Men nu står värdespelaren Gerst Hansen på läsaren i Brostein och på en mål. 1-0 till Witching. Ja. Ja. Gerst har en fina nedlägga kommer just över här han kan få mål men jag hade att KUI värjan var inte nå väl ansen ta i bollen kommer in att det är för när det stannar sin hitcha bara det bollen och glömma hitcha att Romse och här kommer Gerst för högra backe och skjuter bollen nu väl i mål. Ja. Och så för hatta väl att avska till AK och i må skifta storyline här sagt. Här må lägga spela i sin drom nu. Och kosse man säga att det är inte särskilt häpen för KUI om tar tävändan här distan. Tror jag att programmet som rätter tala kanske lutsande mer till fyra måns för Witching helt än KUI. Ja, och inkast är till Witching och det ska Hannes Jakobsen täcka.
tvär 3 meter in i Kai Holmen och Mr. Mayen framåt vid sjölinjen här Andreas Lava och han blir hilten men det var inte frispark. Johan Bjarta Lös händer så på Kletskär sted. Men här reisen Erling Jakobsen och han fintar en atterledging till målmannen och vinner så 1-2 meter och snärar så bra och så vill han alloppen och där ända vi inkast till KOI och så är mål kom igen och hinodeston skilja lämnan. Ja, och så har vi att Ronavik hever TP lax 28 mot NSOI. Och så är det Vikinger som attererar ju alla på. Ett fralskott från Filip Djordjevic. Längskott. Men alltså Christian Johansson står väl och tog han. Och så är det Kvaui, Isak Simonsen, Mr. Main. Ett gör framåt där, Potläskaren. Långt ut på det, Jalkrem Elter. Så väl en fyra. Och så upp och så säkert en neve efter, ja. Det var vantande. Men här gör den där rätt. Här är framvis 1. Ja, här är framvis 1-0 men till Lov kommer ju Kvaui, tar så inte 1 nu och ska bli till nu inkast till Högremejen. Men alltså vi såg ju att distrin är via skifta karaktär kunde vi kanske säga. Center. Självande mål här bröta fotbollsdistrikt som det så ofta blir sagt och som jag nämnde Jan alltså att likes-grejen som är att han har hämtat distrin alltså. Watching Greve trudjar hemma distrin omframt hämtan. Det är att de sista 5 har Watching 4 hemma distrin och allt annat lugga är man oftast starkare hemma när man är ute. Så vi ska inte med rum här så ligger det i handen och Watching. Det var snägt rätt. Ja. Och tog man kvar i Lechamara 4 och vi hade väl sett att här härja man direkt och så kommer bollen väl i 4 och här ett nice så Erling nästan akrobatiskt att Lecha över till Leison Lofty och förra Patrik Leskar att blåa nästan läser över bollen. Nu är det Jakob Andreasen som nu hänt ju också vid nummer 2 så han tog sig till munnen till halsen och läser bara ner nu vet jag inte. Semir han pekar han vet man helt onkel över Lankan Alpo. Ja, säkert. Men det är så som händer i en fotbollssäsong det är ju det som han själv gentil säger till minst han säger onkel säger till år sen öjlig harlig och bonsk spelare. Ja men fotboll är ju snackar dansskola så. Det var nog också underligt. Vi märker. Ja, han plats kurser har också spuskar all på det minst det han spalt. Ja. Men det tolje forsen och det så. Ja. Men hade ska inte mycket. Jag hade inte vet han kan gentil här över. Det hade inte det. Men inte då att östeuropeiska spelare som och har varit för fotboll till tar bruka albaner Lutsen Örvisen vidare vän. Och så en lång sändning framåt till Andreas Lav Olsen, Öjlar fer. Alltså backlinjen och skjuter men Christian Ferrand igen. Och nu får vi ganska mer livande i alla spel just när det är Eisen Chan. Chavichin går till Aqua och Ima är inte långt fram. Ja, det var en lång sändning bara fram till Andreas och han ränner upp med till Trutja KV spelare och får knalla till mot målen och det var gott forwardspel. Jonas Flint har så bollen vi har spelat i 35 36 minuter nu i förra halvlek. Och Vikinger är 8-1-0 mot KUI. Målet kom ta halva timme över färden och Gerst Hansen skorar. Och bollen är av KUI halvan och det är Ahmed Mujdragic. Littran ut i vänstra bor. Och här är det Isak Simonsen som tar han ner. Och central långt fram, Jalkrem Elter. Och hever han så och så hade jag bollen varit tacklad ut så det här vet inte om det blev hotna eller inkast annat här. Det blev hotna spark till. Och här är KUI allvarligt åtta då jag har haft näck hotna spark. Ja. Och nu är det hinner med ifrån och till Jalkrem Elter som tar hotna sparsen från till ner ända någon av vattnen och vi högra fotade. Och Kai sender näck folk fram som är man. Och här kommer hotna sparsen att ligga väl in fyra och Anchen räcker upp efter vattnet och korsen. Så det blir ju i hackra läge. Och men det blev han såg ut för frispark han tar man då över ja. Ja, och det tar så Gesatori och han tar det stått ut till målskyttan Gerst Hansen. Så sänder han bollen fram efter men han är nog inte rakt han väl då han över ute. Angstan är han färden tom. Och inkastet kommer fram av Gina. Kajan ränner få bollen åter.
Men till Wishing Andersson för stämmen nu och där ränner brodera så fram efter högra med in ta gånger väl här till. Jag håller Salve som finns Petra botten för helt om man jag stäcka så här nere rönna snöjt ända den kan lägga den genom för så vitt. Men tar en så center in fyren så är ungen vi lägger Nobel starter här och ända nere Christian för Petra botten. Det är roligt att så spelare som Salva stunden i höger och stunden i vänster och stunden mitt för Reikarneg. Ja, här var han Fröjan Likelot här. Framur fin fotbollsspelare. Nej, som så inte alltså han ligger framför Tarbo sexarna av Wichingalin och Soren och han Jörgen och han är mer i touchar Likelot. Ja, på en måte kan man säga att han häver tight här har bollen sen mer frutspel. Ja, han själv vattnar vart här en helt särskilt kapitel ett helt särskilt söva vi honom tog alltså han var kommit väl upp i Arn han får göra upp sig som fotbollsspelare i hela tiden så han är ute vid en 30 år där alltså och det första 25 eller till han var en 25 år ta han var han inte på tal som till när landslaget eller något tydligt. Nej, men han är en fotbollsspelare som är sin sättning av det. Eller har omstående bara just det, men han har sannolikt präkvat att han då spelar fotboll. Filip Djordjevic för botten fram och så ut i höger så in att brosta in till Filip med här läckers hisen här. Det Oliver Niklasen halt igen. Kim Glujant ner och för fyra bäst att Wichin kan komma i skottstöve in i. Och det är mer brotter och i Wichin kan alla spela någon nu alltså det är inte bättre plats nu. Ja, Gerste klarar vi en inkaste. Också framåt högre med in. Här kommer den längt in i brosta in och här ständer Isak hade under bollen och så blir det nytt inkast helt nere vid hotna flatche. Och till att Gert som ska kasta in och ja, han ska nog långt om man att kasta innan Brunali Atlaje. Men nu är klart. Högt in fyra. Malmö är ute. Nevan under bollen ut till Gerst och så blir det Hotna spark. Hotna spark till Wichin. 4 minuter farner, 5-6 minuter efter av vanliga like i förra halvlek. Wichin går 8-1-0. Och Hotna spark är till Wichin och därför Salve Vattnamar ut att äta. Här gott och Larvik här robbat är Jörna i mål tar det för Hotna spark. Ja. Och här kommer det. Välen fyra. Och här flyger upp i skallan och botten följer upp i loft och så in från att ratter och så ut från att ratter och så kommer Salve in att och så blir han skallar ut från att ratter och anker är inte komna fötter än men nu är Gossier botten kommen nog så långt från målen och så blev vi här kajlagaren Litchante och så kallar det bollen ut av vattnet för att få avgrätt stövna här vi är snäll Litchante kajspelaren så tycker jag det går ner. Det är Oliver Niklasen som ligger väl kvätt var här men här var säkert han var några närdaster och ströjum att få den här bollen Anna Kurst in till ut ur Brostheinon. Ja. Men tack mest markotliga är ganska nettopp det här att TP har lagt sig åt Ronavik. Ja, det må man säga. Det är otroligt överraskande. Ja. Och visst är Ursula i hälsa. Det är en så lycklig blå förmästare. Hvis en jaun lägger här och tar vinna så är det öjliga väl vi att strö in. Men tappat det här och tar ju tappat på att det snär mot tep. Så här var det ett TP-komplex. Och så skulle jag att akkurat andra mål är kommit nu. Kör så väl. Och vi tar det att Gundadal är nu jaunliker 1-1 har vi ju finns mål. Ja, och här för att stittas nu och i förra halvlek är 30 minuter halvtid måste efter av vanliga lagtoy och här är 1-0 till Wichin mot KA och i sån här helt särliga toppdistan kunde vi säga. Och ett långt frispark från Wichin ju helt fram i Brostein och KA och här ständer Ahmed Mudragic för han är sen ut från så mot Karlsson sände så bollen till Jons Bertalö men här kommer Erling Jakobsen och Wichin men det är så här närmast när det
som eisen gjør til at spillet blir ikke så flåtande, at Lie hever ikke så grulig lange bolten i sen, og så hisser her nok sånn lenge sendingarna som ikke alltid hava neiva-neiv-leikan. Men sjåan, det som vi tar man spela fotboll på hända man, det är att möjlighet för att Lie alla tog i jaun var om så är man missar bollen är näck större än hvis man tar näck folk fram vi och spelar småspel. Man är mer utsatt för omställningen då. Och på hända man blir man nästan angående utsatt för omställningen tog är att man sparkar långt och röna berga som den nästa bollen och man är alla tog in på plats. Eller nästan alla tog in. Ja, og her frispark til Wojcink og Eknar i halve. Og Erling Jakobsen klarer at ta den. Og ja, nu det ganske Wojcink annars som ikke skund. Nu det 8-1-0. Og så en lang sending fram med Brostein, og her fer en veldig leggere tjokka og Lukas som ja, och jag vet domaren hej den frispark här om så vara Malmö fick bollen. Det var nog ett litet frispark här mot Olav Niklasen kanske ja. Så bollen tvättar ut till Jonas Flint Rasmussen och han sparkar bollen långt fram i Brostein, la fram emot Brostein och så Wojcink här kommer Erling ut i borren, foten ontran ut, inkast till Kvaui. Och inkast blir tidigt fram i hotnet till Pottleskar. Och så Sörmont väl inför den. Här kommer så ja och så ända bollen Jakob Andreasson färsar eller tämmer åt honom så helter han Filip Georgievic ett eller nej hade nog jo där ju. Och nu måste han förvara golkort. Ja, det blev det. Ja. Till Jakob Andreasson. Ja, jag får att vi spelar på den senaste minuten här i vanligare like-time. Så kanske Kjelte kommer i en minut jag tror att det är akkurat tydligt. Men ja, han kör en lån eller så det kan vara till 2 minuter. Så kan vi göra ja. Atle Gregersen sender bollen fram etter til ja, så atter Rengstova. Ja. Frispark til KUI og Eknar i halveren. Så halte jeg det ned Sjödomaren han får etter Kjelten og nå. Og frispark til KUI. Christian Johansson ska täcka. Och så är mål efter i havn skilja av det landet. Jan Gersvall. Ja, och Gundadal är hapen nu att de måste på 6-30. Ja, och här var det 2 minuter lagt anträtt. Så vanliga tog in i färden. Och här är det alltså framvis 1-0 till Wojcink mot KUI. Och så kommer inkasten till KUI. Längt fram med Brostein. Och här fär så Erling Jakobsen. Som alltid är nog så. Man har lite smärt har jag ständer här nere. Gör inte några fejler. Och han som tar sig en utländsk mål. Fotbollsmål klira i akkurat i röttelöten här. Ta och avstå. Sparkar iväg. Ja. Och ja, det är så enkelt att säga sånt där. Inkast till Wojcink, 2 minuter var som sagt lagt av 3, kanske bara en efter nu. För gippa i man, det ser hon inte långt. Nej, men här gippar där oförst annars. Nu är det spelstull. Ja, Hans Jakobsen för i hörna, men domaren säger att här var frispark och till KUI. Bollen ner KUI i halvan. Olav Niklasen. Längspark fram i Brostein och Wojcinkon efter Erling Jakobsen. Men Harry Pottleskar Hackster bollen ända i Jans Bjartalöj. Han lankar till mot Malmö. Och att det var inte så galet skott. Han fick gå skruv ja. Men han var inte han var utanför den ta och i till stitches kom och här i Malspark till Wojcink och rockar ett Malspark vid då sista vi får i sen förra läs nu. Och det är så Tori som ska skjuta. Han räcker nog skarpt så vi får kanske en inkast där. Nej, han brukar slå.
Halvleikar i Norra Göte. Her 1-0 til Viking mot KI. Målet kom i 13. minutt og det var Gerst Hansen som sette bollen i nettet. Tar han brottliga stånd också läser in i Brosteinen och KI här har annars inte varit nekvar ära stöver han har bestått näkar huvudsteg sälja läser. Och jag vet inte vad annars skulle säga. Det är inte varit näkar särliga underhållande fotbollstester till alltid inte att någon princip på något ser men det är en topptester och han häver intensiteten och jag vet inte om Vikinger hur är bättre än KI men tar så 8-1-0 och det här matchen så att upplägget jag KI det man så omdefinieras i halvleken av sakans. Ja, nej, alltså en sån fotbollstest som här centrum eller neko på spel och hade hoa lite och stått lite neko Oscar, god stämning och allt det här är på plats. Och linjen spelar så är som till spela. Och så kan man välja dama det eller låta vara, men jag tycker att de flesta Oscar som är här, det lägger som så inte gå ut att vi tar vilja att Tarra Lee ska vinna. Jag vill det helt till hej malt till att Kajan gör det Lutsender Maira bruk av Jögnebro spel i vänster så är Witchinge. Hans Pauli är väl ungen örn att välja, men det gör det inte tar sparka långt fram kvar för och vänna på till vinnerbollen och för att så händer runt om han. Ja, det är så tar det väl. Ja, skilja vi kommer åter ta vi för att ta upp att det här så att man har like så men låt gå först få vita ett mål kommer jag tror att har det nu och till Ronavik. Ja, så blev 1-1 i Ronavik. Och det har varit så klart i sista lötet i förra halvlek. Ja, så det vill säga att nu halvleker så 1-0 till Viking här mot KI, till 2-1 till HP i Gundadalen, till 1-0 till IF av Tofton och till 1-1 i Ronavik. Det till ännu så i TP. Och den femte distren är så 18:05.
Ja, hallå. Nu får det vara klart starter. Du får det bara en till. Ja, okej. Ja. Snädda kör stadion nu här alltså. Ja, och här är klart att färre under distan åter, men jag haltar fan att byta trollfist. Just det, eller inte, Jerry? Jo. Där fann en stige in i mål som är västerrätter. Och hemma vara skrattarna här i locksåret. Det ska ju helst vara så att bollen inte för. Att det har väl inte omyndarligt virri att Witchingar alla säger att så jag så nägva att malen och att han må styrka om ned. Ja. Här stiger och allt. Här fann en stige upp och i något så ovanliga malen att böta. Kan man vara också ja. Ena för hänt det att det var ett håll i malen under Gondadalen. Ja. Och botten får du jack någon och det blev mal. Det blev inte dock mal, va? Och det blev inte nej nämligen. Nej. Halte att Jan Peter Olkarsson var domar. Ja. Jag minns hur spalt men haltar Onni Argusson shade så har vi över i andra lige. Och mål, alltså botten får i mål men alltså han får juckna ett hål som Angenay säger. Men inte då Jan Peter Pjössi kör så harmer runt att att annor sövlig mål som är känt han hade i Reisendöm som helst ju var mål kanske kan man säga. Ja. Ja, men play 6 till dem. Ja, nämligen. Det är ju Mars för ja. Detta var nog i 1,5 alltid. Så visst ju men nej, åkte ta en första 15. Så var det. Nu är det Strömberg jag åter. Och det är KUI som binder om hela vinkar och lägger bollen åter till målmannen och han har så tvärt bollen i spel till Jakob Andreasen som häver han startar näka mitt och egna i halven lägger han vänster main till Semir Halsibulic och här för så Filip Djordjevic och Jan så han lägger bollen åter efter Oliver Niklasen färran så är det Ahmed Mujdragic så sänder han bollen ut i vänster så igen till Isak Simonsen tar han ner för Omina Vinon lyfter han fram efter till Jalgrim efter för bollen visar in i Brostein men han får inte rejält hemma runt honom. Men här såg det som är uppbyggt spel Chicago. Han manglar öle Ludo i Jalgrim fick han. Han funnit så är öle goda stöv. Ja, och så där var ju Philip Djordjevic men bollen stackar några långt från honom så efter KUI och det är Jakob Andreasen som har bollen i brom till Jonas Flint. Och det gör ut högre med in till Sarmon Karlsson. Och bollen för ut och tar det till inkast. Sarmon tar inkast näka mitt och Witchingsholvene. Atramina till Jonas. Och framåter till Jonas Bjartalöy att det ska bollen till Paul Kletsker men här har vi så Erling kallt i mitten bollen för ut och till inkast till KUI och halva Witchingsholvene högre med in inkast kommer från Sarmonte fram efter till Semir Hatsipolic och så en fyra men i batch en motläggare bollen ändrar till Jakob Andreasen och så kommer Hans Jörgen alltid här och lägger sig i mitten och får damen och att
Jag kommer långt i tog allöpnen, men Kajan har som vunnit bollen efter. Och Jonas Sevran spelar fram till Semir ut i båren till ja, så en hösending inför dem. Bollen ändrar helt ut i Isache, och man är bollen. Han fär han helt ut i venstre sida, så sneier han innom en motläggare. Hever så Jalgrum chassar. Jalgrum fer så i herna vid bollen och ska så lägga in fyra med räcker i batch och Filip Georgievich och så för han vid han späntar all vid bollen fotlare fer fram Amina. Så stänger han bollen fram till Lava. Och jag vet inte om Lava för bollen missar där. Jo, han har finnit han får alltså backlinjen vinner nu. Så trippar han vid bollen in i Brostein. Han sneier in nu, hever fram vid bollen och så är det flyger utan man, men tar klans efter att det kör brottspark och så ändar det nog vi att här få och i fälla ett målspark på skjortan. Ja, det var en fin omställning, men vi såg att det var två spelare som var så för vi och två kommer lutenrattarna och hinner 6 tar värja. Det där första 4-5 minuterna här satt de alltså det blir mer fotbollsspel. Alltså det blir mer ja, tar spela mer stort nu än det gjort och main part nu. Men nu kommer så långt. Jag skulle inte ha sagt nu kommer att man hade Jordan och en goalsending fram höger med in till 6-arancha KOI och så är inkast till Wiching. Det fortäljer ända sig om vi så tjänar Anna Sni i spel någon en och i förra halvlek men 4-3 är ju inte bra där till är Wiching som är 8-1-0 och det märks till att KOI kan inte sattast vi stövna som man är nu så tar mor räna mera med vurst efter att få mål således således. Och det vill säga att det kanske inte vi vänt till Wichinger som kan boja center och standa kanske center att där inte har gjort möjligen. Men hemmen alltså KOI tar väl kanske bara att fisklutna vid helt och KOI liksom boja i. Ja. Man så inte men annars så söktar det mål någon tja Wichinger har så inte några vanta miglar rädsakner alltså men tar runt att trusta spela fram och hålla tja Wichinger. Så det var inte så att det bara var då högast utgångsstöd i KOI kan man säga väldigt känt. Ordentligt väldigt känt. Ja. Och så kommer bollen åter och ja till målman KOI som man kommer nog långt ut ur målen efter bollen och bollen har så varit ute att ta en sentian från sig och det blir inkast till Wiching också framåt höger med igen. Och här ständer Gerst Hansen klarar att kasta in och halvare kvar i halvene. Så halt jag i skiljan att akkurat är hänt den jag vet inte om vi skulle lycka ta det här inkast men det kommer inte. Jo, nu kom det. Längt in för det och Lava han sneier han mot dem alla med här ständer Christian Johansson och Tegran. 5-6 minuter farner här och i 17 halvlek framvis 1-0 till Wiching i går mot KOI och mål är ganska kommer och krära stanna. Och i Kondadal är det 2-2 mellan HP och på 6-3. Och KOI så i alla Ja, och här var det Jakob Andreasen KOI som ränte sig och det blev jag inte om för det. Men vi tar sen några stöver nu här i KOI röna spela bollen flatt in i mitten kedjan till Wichinger och så ut av kant och så händer det och det är särskilt väl ut i höger så ja. Vi såg ju inte att du trimmer för när det kastar stort inkast till nummer 2 så eller Niklasen. Nej, inte Nightlandan här. Han tar Mivatlaren. Semir. Ja, Semir. Ja. Helt den bära röna talanka. Ja, bollen är Ramine nu och men så hade domaren Brukslar och säger att han vill lycka få greja om Andreas Lava hur han är den. Han fär så när bakalorer. Ofta ni närdaste vi bägge lägare så eller motlägare och han har så fått natter. Han tåler sig inte det. Ja, han häver han den här likeloten till Diego Costa. Han är bara en kvittar än Diego Costa. Ja. Så det är en ekve närdest. Han grämer sig inte, nej. Och han så skjuter att han vita han är så vant han inte att samma och då är alltid en tvär utan om man tar igen
Ta det för att Lujas tror att han släpper det renna över botten. Så där kvar vi. Så här såg det att han är sån Elvering, men okej nu. Ja. För kan stämma allt då. Och så att det är gott kort av loftet. Nu är det till Hans Jörgen Juros för att färra ut så härliga till värska och i närdaste vi Semir Bulic. Ja, och hade var 4 liter läst. Han häver bollen håller egna lidjande och han Jörgen han sparkar bara köknen med han ligg. Så att det får så läge att han var gott kort för det. Ja. Frispark till KV. Men KV hever bruk för att få näkrar av såna spelare om Myra Vio det. Vi har nästan inte tjej Jans Bjärtaloj. Vi tar säga Lute till Jalkrum Eltor. Kanske KV bruk för att här kommer Myra Vi så är det Witchinger för ett större problem än tar här vi lödden vi hade värjändan här. Det är så 8-0 Leisland. Och till tar bara så ju spelarna tossar de spelar där som rätt det kanske. Ja, men alltså så jag inte näck vinner mot mig, men där här var bara så jävla skjolta boll. Där var nästan onkande boll. Nej. Och nu är det Malmö Chakai som är hopbollen Christian Johansson och han häver Ahmed Mudragic. Chazar utanför Brostein leder honom bollen och han sänder han så högre med in till Jonas Flint. Så är det Jakob Andreasen och Jonas. Så att gör fram och hina halvorna och kör färran här. Ja, det är helt tydligt det är någon som tar av oss som och i hålla inte någon tror jag att tar röjna Myra vi flöten och spelar Elvering att gör. Jonas Flint Rasmussen för strax på bollen men han får ett latemar allt och någon så där Witchigan åter och till Filip Georgievich och han vill lucka som crusher här med två motläggare och tar frispark och Witchigan börjar skjuta att bollen ändrar Andreas Lava in i Brosten han hackar till men räcker bollen inte långt. Han går chanser där. Ja, och det är inte första för det är faktiskt 3 för av Witchigan tar shot frispark och kommer till gåvast över men Andreas skjuter långt på han ska räcka mål här. Ja. Här fick det där. Han har fått ett lätt på det tror jag. Andreas en gåvast över han kunde kanske ästen lagt den in 4 och några andra var här men han går det som shot som han gjort de har rakt den. Hitla och Shea Berg och så innan det upp om. Målspark till KV. Christian Johansson längt över hinna halvorna. Hans Jörgen Juros häver han nu. Men vi är all öppen. Bollen vill ute nu. Inkast till Witchink. Ja, dömer nog frispark för farvelspel. Jakob Andreasen stämplar som man kallar. Ja, Paul Samuelsson ska ta frisparken. Atle Gregersen. Och en skavsändning från honom. Så det är Jons Bjartalöj. Och Jonas väntar. Firomina vinnon. Räker. Och blir via räka. Lägger han så ut i bordet och ser inte att här är Hans Jakobsen kommer fram vid. Skaiva sändningar. Nog så det rickar inte. Tjackvartkon, Linon i lötnen. Och Myra sådana närdister och spelar över fälter och frispark. Inte så flotande spel. Nu är det Kvaj som rönner. Sändning in 4. Och Gesa nu loftar igen hästfärg. Han har haft 2 neva kvar för där botten det kommer någon av någon men Gesa för han inte så truster kanske och loftar i tryckt. Så det ut till Hans Jakobsen. Hans Paule. Hans Jörgen i vrom till Filip Georgievich och Isak Heltres inte någon men domaren låter spel hålla fram och så Andreas Lava. Hatta tar alltid Kailer här norr tar där färran ner och tackla och hade varit få in Atcher så Lava mannen och så är det inte vant med spel så Ahmed Mudragic och gärna fint det här bara utan Brostein och ensam att leva en modlagram inte spelade väl än. Så det Semir Bulic vinstra med till Olav Niklasen. Semir Mudragic. Ahmed Mudragic. Högra med in. Kajarne spelar bollen framåt till vattnen. Så är det Paul Kletskär ut i borren till Sörmont Karlsson. Så är det Jonas. Så är det Jakob Andreasen till Isak Simonsen. Gott spel Jokawi. Så snärrar han bollen väl in för det. Och så helt att vi backlinna och så kommer en man ser flickvande clearing här in i Brostein och Chan Witchinkon. Och i varvajter bollen och truste Jakob Andreasen har bollen mitt för och Witchinksalven i höger vänster med in. Och Isak att väl in för det. Och så är där helt fram i bollen och häver och bollen ner. Nej, ja. Men hade var den närmaste vid att säga kvar i Veremallen och Jalkrum efter
Han tvättade sig fram och skallade i bollen och han måste färja mål men han är väl nog väldigt rängstatter. Men här var drama. Ja, vi såg ju helt örvis i spel och i löten nu tar mäknar inte bättre att tar mäknar nu att vänta spelen och skapa vandamilja stöver så att det något som kan komma och ge urslut jag kan. Ja, ute vid ett kvarter färre här i 17 halvleken. Han är 13-14 minuter efter den här närmast här och domaren efter gola korten och Isak Simonsen jag kan nu. Fyra färre Harley och Richard mot lagare. Ja, och när det närmast någon luftspel någon är nog så fyrligt där läser har löp upp och Alpor och allt följer bara vi så det är ofta spelare ligger det och får inte snudd och nacka. Stövan är framvis 1-0 till Wojciech mot KOI. Och vi tar en gåvan halvan timme efter att spela. Men det stod hitcha nu inför oss. Jag hållta. Ja, till Sintemara. Jag hade ju kunnat se Sintemara fotbollsspel. Jag spelar ner förra bollen Mara så det är nog rättare att säga att det är ett annat fotbollsspel. Ett annat fotbollsspel, ja. Låt det vara korrekt terminologin där. Och men det kan nog. Att det var så hinmaten. Ja, Atle Gregersen en sån ballonbolter över hinna halvorna och så är sen till Vildarlig stöve här kvar färran till Kajarner Isak Simonsen. Så där Semir lyfter fram till Potletskar med här är Erling Jakobsen. Ja, och här ger han för shot av Semir. Helt boje efter att få fler folk vi och jag alla. Så är det Wojciech och han tar Hans Jakobsen att lägga till så den alltid där men Kajarner var här det var det Salve kanske som vart han som skulle få andra bollen så är det Algrim efter. Nu häver han så bollen. Räcker in efter vinan, stäcker så av, så får han ut från åter, spelar bollen helt ut till syna till Isak Simonsen. Så lyfter han bollen fram i Brostein och Atle Gregersen han tar det inte redan hur bollen inte vill ut den. Nej, bollen spelar. Ja. Men han kunde bara låta bollen färra men det var inte lätt att hålla sucha. Nej, och så Gesa han är en 30 meter från stången och Röjn håller bollen i spel men han ligger ner. Det var bättre att låta bollen bara föra ut låtarna första för. Men hade KV kommit Lucas som alla nu. Ja, KV spelar bättre så nu. Hotna spark är till KV i vänstra mejen. Och hållet är Alkrem. Så tar det. Det kommer högt in 4 och så var det skalla. Ja, det var det bara inte så innan mål någon. Det var nog Jonas Flint som var kommit fram i och skalla i bara inte så innan mål någon. Målspark till Wojciech. Så är ett kvarter färdig här i 17 halvlek och Stövan är en som över 1-0 till Wojciech mot KOI. Målet kom till halver timme var färdig i förra halvlek och det var Gerst Hansen som skorade in. Och målsparken så Wojciech kommer i våra KOI halvorna. Isak Fistra Bottnon, Semir Naster, Jakob Andreasen, så är det Jans Bjartalöj. Räcker vi Bottnon, lägger han ut i borren till Sörmont Kalsö, Atlet Johannes. Och så är det Jonas och Jakob. Jakob Andreasen hever han Amine, vänster med in till Olof Niklasen, långt ut till Isak. Och så aträtter Oliver. Och infyrer till Ahmed Mudragic, Amina, Semir Hatsubulic. Så är det stått till Jonas Flint att göra framåt där till Potletskar, lägger han fra till Semir och så är Sörmont kommer fram vi för om man är jökt höger men lite väl in för det och han själv Malmören Gesa han tar inte ora 4 här och han just där bara bollen upp om och till nytt hotnanspark men gott alla upp Chicago. Och just det som vi såg i uppspelningen Chicago är Jonas Flint spelar flatt fram efter völlen till Pott som möter bollen och spelar under kant och så är Vångbacken fröjer in 4 och det ska bara färda stöd. Ja, på hotnanspark och det ska Jons Bjartalöj täcka. Där ligger väl in 4 och fick ungen ordentligt fast honom och det var ganska hotna ur hin ända nu. Jalgrim efter för ut att täcka. Och i hever Lucas som ment att trust nog så alltan trust nu mot Wojciechs mål och så spårningen om Wojciech klarar att flytta spelet framåt av vattnet eller tar välja värja nu eller trustar att värja. Nytt hotnanspark. Inte så högt som Janne och tar skalla bänk fram i. Och jag vet inte hur skalla det. Där man har väl en klackschinger. Nej, det var 5. Han kom i 5. Han såg han shortly home. Han rakte han men han får så innan snär Mudragic. Ja. Du skulle se att han namn. Ja, Ahmed Mudragic eller hur han heter, ja. Ja, men hade rakte han när inte bättre så kunde det vara mål här. Att det var stått ur målen och att han fick att Johan.
Och Kai kommer i flera av timon stövna nu än där var det förra laget. Men det är Vikings som är 8. 1-0. Och Kai vi kommer ganska mera alläge spelmässigt och så kommer där Ibra Vikings halvarna här är Atle. Och så är det Moj Dragic åter startar några mitt och Kai halvarna. Spelar bollen åter till Christian i Malnon, åter till Moj Dragic. Väntar över Semir Hatsibulic framför sig, läser hon bollen. Så att det gör ut efter vänstermen till Isak. Isak är en 2 meter in i Vikings halvarna. Och så ända där vi har bollen nu vid utanför och Vikinger äger inkast. Och det ska Gerst Hansen ta. Innetter till Erling Jakobsen. Till Hannes Jakobsen så får han om i linjerna. Nu är det området för Viking alltid häva bollen löd och så där. Så där får klaxingar och renna att. Här är Nygåsjär och det har också haft han en löte nu. Atle framåt till Andreas Lavan. Och så får han till strax på bollen. Räknar kan mitt fyra, Sinter hanta vi. Och så är det om man spelar sig av bollen, tar jag finns ju fast honom. Oliver Niklasen lägger han instrument. Jalgrim till Isak. Så åter till Olau. Vojaren till Ahmed Mudragic. Och vi såg att han kan ta spela som mera framåt och bollen nu än där Jordi Fyrre halvlek. Och så kommer det fram Amina vid bollen. Oliver centran ut i borren till Jalgrim efter han snäjer åt honom man och sen så Isak Astea. Och han fer helt att jökna och så flatt in fyra och för här och så skjuter där på mig helt det var Johannes Bjärstalöj ett fint all upp Chaka och åter när vi. Och nu så jag då lägga oan fotboll. Tål i uppspellet och goar flyttingar där skapa plats. Här är det Isak som kommer efter omvärlden att Viking och spelar så skrått ut från och så kommer Johans ur hinneborgen och smäcka till men ja, om vi så Viking bara för han inte på. Och nu skiftar Kai ut. Det är helt Jalgrim efter där han spelar väl väl nu tackar han ut och jag kan se han har gått bättre än det nu. Ja, och det är så till så nästa Paul Danielsson som kommer in för Jalgrim efter. Vi hade att Jalgrim sa center. Jag vet inte man ska säga. Nej, jag vet inte vad Vansviken. Ju så inte ja. Jag tror den tojande distr nu för Viking skiftar ut och det är Andreas Lav Olsen som för ut och Enchemer finner Justinsen som överskattar så länge. Och det är så en glädje att sådja han att det var att han har beinbrodde. Ja. Och han kan få en ser avgörande like-låt som han främste mäuren i snö distern som nu ligger och riar i snö distern Kai lukar som vi finns ett touch och Viking nu halt igen. Och det är spännande att veta om Paul klarar att spela sig upp. Det är helt som sagt att Jalgrim spelade väl nu så lötna och så kommer det till Hotnanspartarna och Näck Hotnansparsk och nu är det Jan Spärtalöj sände bollen in fyra och så helt att vi backlinna får bollen in fyra att det Gesa kommer ut om Malmö och han högster och färran. Ja, sattne hålllägger är hållige nu 22 minuter farner och här är framvis samma stöva. Vikinger är det 8 vid Malmö som kom och i 30 minuter ta och i Gerst Hansen skoraje. Men jag hade att ja, så läs som spel i Vikinger nu i en 20 minuter så är Kai i Italien som bjöd av. Och som lötte för att vi där målet kom ju Ronavu, just väl. Och så har NSO i Atterlaxe och i Kjallavaren och Hesenbaum-lidon här vi att ha varit 8-2-1 mot TP. Det var nog Clement Olsen som skorade. Här är det Gerst Hansen som tar en kast. Och Salve. Ja, och här är en 23 minuter farner och i 17 halvlek och här är Vikinger 8-1-0 mot KV. Och så där Vikinger till Filip Georgievich han sätter fyra om mot Brosteinen med förstäck över. Kan gärna få han Jan Spärtalöj. Vi är till Semir. Kommer fram Amina vid bollen och räcker vi gör vi någon. Så stäcker han av här ute i högra sjön, gick sig om, spelar in efter Johannes
Og Johannes spelar så bollen till Olav Niklasen, fick inte ta fer av sendisarna som han attläser, men Kajarne var vid bollen korsne. Jakob Andreasen, högre med in till Sörmund Kalsö. Så sänder bollen in mot Brosteinon, kvar ferran, det Kajarne som har vann. Och Isak Simonsen spelar fram till Pottel, till Nispal Danielsen hade igen. Och så missade bollen här Brosteinon, vinner han 8 mine. Till Ahmed Mudragic, till Semir Hasibulic. Vi är till Sörmund Kalsö. Och så åter till Jonas. Jonas Flint Rasmussen är allopen. Ska så sända bollen fram efter och här är det en kvar-spelare i Esni, håller till Semir. Och han fär så inkast på sig han är 2 meter från hotna flashen. Och han tar platt över den. Sörmund Kalsö som kan kasta in. Det är längt inkast. Och han får över det klar nu. Han tar stort inkast till Mudragic innan till Jakob. Jakob spelar skak fram efter, men det var inte det bästa. Tog tar spalser av bollen. Nu är han så färdig ut till inkast och i högra suje näka av minen till kvar som är inkastet. Spårningen är om Vuchenker och Itolja har lagt sig attor att välja Laslena. Det kanske inte är så att det var kroster, men till Lancha skulle välja, men himmen tar stå väl emot i halv senast. Ta var det reisen rymliga kroster så nå. Ja, det är ganska tryckven av defensiven som gör att här halta att här kunna välja Distenheim. Så det är helt tydligt att det är KAU som är mer spelstyrande nu. Men det var ju inte som är råta. Och här är det farnare än 25 minuter nu i sätten av halvdagen. Och vi kommer få en nytt Atalin. KAU har varit suveränt Atalin för i sommar, men det är lyckas som minka bort av Laslene, och nu är grulla lite efter av Laslene, och tappat där här där så är Laslene färdig, så är det Wiesinger som är överhala där. Men jag lägger till KAU så varvar där stövarna som Atalin, men bara vi en stig mera. Så här är Ancha Justin, så är det Wiesinger. Filip Georgievich för om han backlinjen av vattnon, stäcker så an, driver fråter, ska så sända bollen in till Salvan. Men här är Isak i mitten. Nils Paulen till Semir, till Nils Paulen. Och så är inkast till Wiesinger alltid. Och nu är det vi vänt, nu så gör vi helt tydligt att det är Wiesinger som drar alla. Ta inkast där och så där är groliga. Allt är efter att täcka så här inkastene. Gerst kastar in till Finn Justinsen över allopen, där får bollen av någon. Och så där Sörmund Kalsö, lite bollen framåt till Pottel Kletskar, men han är ensam med 2 Wiesinger, och tar får han lagt bollen åter till Gesatori i Malmö. Han tviter så bollen från sig vänster mejen till Hans Jakobsen. Han färs bollen också häckningsliga från sig fram av mina till Hans Paula så vidare till Finn Justinsen också igen. Men här är Jakob Andreasen för bollen av någon. Så är det Oliver Niklasen. Iver i högre söjen. Jonas Flint kommer fram Amina vid bollen. Lite långt fram. Och Nils Paule alltid. Eller Jonas Bertal över ganska. Vi hade någon ute på den. Sörmont lite så inför och kvar är det här. Och Pottleskar är här. Nej, det är Chan till en annan. Det är Nils Paule lite kvar där. Och ända vi hade någon spark till KAU. KAU kommer öle ofta i dessa stövna. Hade 50 till satte för att bollen spaltar framåt och så ut och högra kant, men hade jag inläggen i haft att luchen mer fair och inte för några på luften, så att det kanske vara mer vanda mig. Hotna spark till KAU. Johan Bertal har tagit den. Och väl in för det. Och bollen kommer helt in under mål här, men så är vanten av hästen sinne, och det blev en målspark till Wiching. Alltså tar det få såna kvar de bollar vi hotna sparken och inkasten, så kan det också att det blir en spårgrund tog till att bollen detta så läs. Jag tillvill som ofta är för en hinmannen som kan sätta han i nätet. Så tar det är inte varje Wiching kunde att spela sånt där nu ganska. Ja, det är väl till logiskt gå ut, alltså rinklarna ofta så för att det var 6-4 fyra sidan eller va? Ja, det är just det. Ja. Och halvtimme är färdig nu, ett ute vi. Om man vara halvtimme är färdig, så nu är Schneckmar störst kvarter efter oss här det snön, och en är 1-0 till Wiching, men KAU Reiner. Och KAU spelar ganska bättre fotboll än Wiching nu i sätten halvlek. Ja, det är större månader allt. Ja, och där spelar Gossi Neck bättre än där Jordi Firralagen till
kaffe i halta. Men Wojciech ville som så inte häva så när vi ändå bollen gör. Nu börjar där. Det är just det. Och det ser jag där som så inte rinkar fyra. Där Rika i senast där kan spela på en mattan. Så är det Pat Leskar vi hade någon vidare till Sörmon som alltid är ojina komma fram vi. Så är det Jakob Andreasen som är huvudbollen. Han reker vi någon av Wojciech-salvenen, lägger han etter gjør ut av det venstre main til Isak Simonsen. Og så skal han sende inn 4, men han reker bant og en måtleggere. Og bollen støkker ut av bollen til innkast. Isak teker selv innkastet, for bollen atter, legger han så skak atter etter, om han er mikringen til Mujdragic, Bujere til Jonas. Og atter til Ahmed Mujdragic. Og KAI spiller vi øtlån mannen framme av Wojciech-salvenen nå, utan malmannen. Så regnar där Lirka bollen fram efter vänster main, Nils Paula, bollen är ute och kvar för inkastet, där ska KAI. KAI har inkast. Vänster main. Och domaren han korrigerar ett kost som fyra först med spelare. Jag vet inte om det blir frispark. Lugger gärna eller vad? Vill han ta sig vid Isak och Gerst. Och så blir det inkast till KAI. Det är en 20 meter från backlinjen. Mr. Mayen under det ner norra skulden. Och inkastar väl till Nils Paula till Isak. Och så ja. Och så får Søren Ankel halvtid om kattlar, men han reser sig åter, hur det gått. Och så är det Jakob Andreasen. Åter till Ahmed Mujdragic. Högre med till Jonas Flint Rasmussen. KAI leper fram, vi så har vi Ötlund Falch väl in 4. Och så är det Potteskar skorar! Och så har vi KAI Jauna. Och heter väl i luften och lanche. KAI är vi ju i all uppstöv så lanche nu och har haft näckvar dejboltar och hesafer en perfekt sändning in och här kom Potteskar svajmande i läsolofte. Nicka i bollen. Iver i handarabor och det är fullt upp på börja KAI och Jauna här i Göte till 1-1. Nu är bara ett kvarter rätt av dystnon. Att det var olycksaligt gott mål och KAI och lustar lutsen rätt och tror att vi sa att han skulle lägga av och vi vinner så ju och hitchen det hade gjort Atlant side now like och det var ett typiskt mål till en Donalion mi allo bara han letar efter omrigen och här så för Atla Gregersen och kommer Elvin och på Miverian och så ska han bara stå utan i kassan fram ur gott mål och det var i luften som du säger. Det är inte över på bord, långt från. Ja. Så spårning vad händer nu? Här tar 30 minuter för när målet kommer här. Det första kom och 13 minuter för Elijah ta och i Gerstansen där Wigan got down och nu tar 30 minuter för nu sätter nog Elijah nu Jauna i Potteskar för det. KAI nu är bara kort efter och ja nu ska det stolta så jag så Wigan för att spela tagen inte för att spela som det har spelat här till sätter nog Elijah. Och till spårning runt det var rätt av dem att spela som det gör men vi kunde kanske gita att det möjligt har truster så länge att det har ju vunnit i orisen här trust någon. Annars säger Sven Gerse 5 första Ryssland och Danmark spalt och det bäi målen för alla och sedan alla kom utom så med minuterna han säger det har spelat det för tror alla. Ja. Ja. Men det är ju också att vi får en mål att rätt. Nej, långt fram. Det är räknar vi att nu är det Wigan som må lägga mer för det till inte i vad det tog. Så det KAI Jakob Andreasen och Isak kan glei och då men han fick kortne spaltbollen från sig Lichande. KAI har en KAI kanske mycket brett nu och vill inte för att välja åter men bara hålla av i samma läge och quiz det är ju fint. Men det är så Wigan som har bollen nu och till Gesa Tori. Centran i spel högt fram och KAI Holvena och här är det Jonas Flint. Det var nog han som lägger bollen in för det. Det var han som spelade. Det är han som måste i för kan man säga till mesta och till början i uppspelen så KAI har haft och i sidan halvlek. Så må vi helt övervis en förra halvlek och det var en god vänt, en god mat att spela distan och här i sidan halvlek och i samma bord vid förra halvlek. Eller kanske är det helt med vid man gör på hända man. Ja. Wigan griper in kast, Mr. Mayen och Eknar Holven, Hans Jakobsen. Framåt till vid sydlinjen. Och här kommer KAI i mitten, helt av Sörmotor. Nytt inkast, nu Ara Kamil-linjerna. Hans Paule teker det, atretter til Erling Jakobsen. Everom til Atla Gregersen. Og Atle legger bollen etter gjør til Gerst Hansen. Kommer fram etter vi er den til Filip Djordjevic. Og han fær bollen vissar innom tvær måtlagare, og så bresta han og en måtlagare sammen, men og bollen fyrir ut av backlinjen, og det var Hotna spark til Wojciech. Hotna spark til Wojciech.
Och det är ett av dem som Jan Spertal lyfter att attacka vid vänstra benet. Men han kan inte stäcka för Vucing. Nej, fyra. Jag vet inte vad det är nu. Jag hade ju också sagt att det var KS, men jag inte har någon spark. Men det är alltså Vucing. Det är så långt som Vucing går över in i halven. Ja, det är nog då, ja. Sölve vattnar för om man attacka där. Så och det här ska vi uppläsa. Och han tänkte att vi högra fått det, annars är det helt galet. Men det kan räcka för Toy. Högt snärande. Nej, och närmal någon. Och här är Christian Johansson trycker och loftar. Så för han att sända bollen i spel. Vi har spalt gärna 34-35 minuter nu och i sidan hållet. Så nu är det inte nekv mer än en 20 minuter efter det och snirtes någon. Och Kajan är nökter. Det kan inte umynda med annan. Man säger, alltså Jan lägger tema att vara nöktande till och jag kan bättre vinna men alltså efter Klaxviks man har tittat men jag hoppas att här det fäckner sätta den här distributionen Jan lägger. Jo, du tar kan man säga tar FM godligt att ut harra hanton. En Vucing säger så modar du på att Vucing snavar. Ja. Och en så är Assyriska och Sorona också. Tar är absolut vi igen. Ja. Men hinner alltså det är så stort i mittenslinjen nu att det är inte outjust för det är några disträtter än och så det ska så groliga lite men det gör det bara väldigt spännande. Och det är gott. Det är gott för kappen, gott för Oskar, gott för öll. Ja. Så är inkast till Vucing. Och det har där också framåt här högre med någonstans är snack folk man reser så hvis man ska söka helt om man i hatta hotna men här kommer ett inkast för Gerst Hansen och bollen ska över på loft och ut från att åter och Atle Gregersen för ett bollen lägger han åter till Erling och Erling häver han så Arakamierna center han fram efter och här är ungen av hans Ramon som fäter av bollen och det ända vi är och i Ayer Aquast vad som det blir frispark till inkast helst inkast. Och ja, nu är det säkert Kajan som inte var skunt att täcka det här inkastet eller vad det är. Och här kommer det så. Bollen ändrar sig Atle Gregersen. Till Erling Jakobsen. Och nu är det Hinnemein. Och hinner i halven att alla spelarna gör det. Vucing kan nästan för Atle fram. Ja, lopp bollen vi sänder fram till Gerst Hansen. Höger med in. Och så missar han bollen till spelaren till en motläggare. Men tar av vunnen Atle. Nu är det Atle framåt till kvar och så finner Häckneslia vid brinken för han vidare till George men Lukas akkurat inte när han åter vinner sänder framåt till Philip George till Finnjus in sen tar han ner in i Brosteinen så kommer nästa med Hans Jakobsen långa till och man märker det för han Christian Johansson. Nu blir det ordentligt spännande här att det in i Brosteinen Chan Kai. 36 minuter 36 minuter farner här och sätta hålla jam. Det hade väl i alltid det enaste vantastövan som Vucing har skapat. Ja. In i Kai Brosteinen. Här är ju väldigt sälja Allops Huayer här sätter hålla jam. Här var du på att det är 1-0 lästarna som tar hött till för några minuter senare. Ta och i Kai och Jaunaje och det är så stövan framvis. 1-1. Här i Göte mellan Vucing och Kai. Och nu blir frispark till Kai och halvare Vucings halvan här. Och det är en god stöva. Tar var det kan man då långt ut från så det ska nägg till för att få en alla vinnermål men det kan vara målmöjligt. Ja. Och Berg Johans och Isak har gått vänstra väg. Och här är det Bayer och Hugh Gottnon så det är andra tarra som ska det är kanske Isak Johannes gånger från botten. Isak Simonsen han dankar till med till väl om fyra. Väl om fyra och målspark till Vucing. Att det skott var avvist Glaxuga. Ja. Och så kommer bollen av Mina och kvar färran tänker Philip Georgievich av Vucing men han vill beina vid en kringsätter av motläggaren och tar för att stäva bollen. Kajan Ravan Sör mot Kalsö, langa bollen framåt till Pottläskar. Och han fär så bollen i ersäfte vid sär, temer han nästan väl. Och så är det nästan över. Och han fär så en Kottläver, han fick inte helt Jan Vajen i här. Och det var Jan Spjärtalöj. Ja, man glömde öjla lud ju Jan Spjärtalöj fick just en liten skottfint och så hej vänstra benet över klart till att smäcka till manualen. Ja, och nu är det Kajan som kan du på dessa stövnar, omställningsstövnar. Nu må Vucing alltså lägga sig inte bara fyra i också. Men tar till läsning ansett inte att tappa distan också. Och så färdar Darjalo på botten vi sänder fram till Gerst Hansen höger med. Och han hoppar så på här med kommer en glöjande tackling från Isache. Och det blir inkast till Vucing.
Är det farner reiner 38 och 23 minuter nu sett nå halvage. 1-1 till Göte mellan Viking och KI. Gert Hansen ska kasta inkast för Viking. Och nu kommer Olav Niklasen ut och alla kommer in. Så kommer Majova alla in för Olav Niklasen. Han har bara klarat sig väl. Han har klarat sig väl, absolut. Han är 18 år gammal och han har spalt vid auktoritet i bägge själv och varje spel någon. Och Eisen vill trycker ta Kai har haft bollen. Han har övriga väl i den. Så skulle vi ta det inkastet till Wichington. Och ja. Det kommer fram till Filip Georgievich så vi har någon åter till Gerst och han snäjer så en av så att han sänder fyra till lokal väl. Och bollen ska han vill ut från att åter. Här var en stöva så kunde bli spännande här men vet inte om finner inte ordentligt effektskalla han där bollen. Jo, men jag finner för skall åan men Modragic kommer i vägen så bollen stöcker ut från målen helt en motor. Ja, så var den go very accurate. Ja, det var en go stövan så Wichington och tar här och att det bollen ändå att ska finna. Och han prickar han stått till hans Paula, han finner detta spelaren sig, nej, domaren sig spel vad gör det. Och så en go sending högre med in till Gerst. Han fär halva vägna tampbollen. Jo. Och så är det för center han flatt in. Och oj oj han kommer. Här är spelare bäj vi främst och är det stång men kvartchen räcker fram efter någon att en gilt slöva här så Wichington som där inte knacknötte. Ja, först en framur sending från Elvering från hans Paula på tvärst till Gerst. Så Magnar kommer att romka i världen och så skall bara en Wichington foto vara in under målen men så är det en lilla meter för sig. Wichington rönnar efter hans Paul sänder bollen fram Rostein och i Majova aldrig högster stod bollen ut Wichington efter och så är det finner Justinsson han tar med bollen väl och ska så flukta mot målen men tar ver och överlea och målspark till KI. Så är 5 minuter efter av det någon det kanske ända bara 4 minuter efter av vanliga lägtoj men och vi i väl slakta trät. Jaun läker 1-1 och i Göte mellan Viking och KI. KI är effektnare om testövarna än Viking. Målspark till KI. Det kommer längt fram med hina halvorna. Här ständer Gerst, hötte under bollen. Man jobbar alla i den nästa. Så är det Nils Paolo Danielsen ska lägga till Isak med bollen för ut. Och Viking över inkast. Och det tycker Gerst. Gott inkast mot Isak till nej, domaren säger att det var tidigt och framåt där inkast. Så tar kastar om John. Och till så färdig. Atle Gregersen giver om till Hans Paula Samuelsen. Och Hans Paula sänder så bollen åter till Atlan. Och Atlen fram till Kvann. Ja, och så ända bollen till Hans Jörgen. Han måste släppa och jakta vid bollen. Which kan gärna få fätra bollen. Jakob Andreasen. Och så är det Semir Hatsibulic och så är det där Onekvar utan om man och tar tråkan av och Karan och Katlo tar vi frispark till KI. Och han tar frisparken teker Semir Hatsibulic. Han teker det stått till Majova Ali. Atter till Semir. Venstre med in till Isak. Och Isak spelar botten första för till Nispala Danielsen. Så för till strax venstre med attra backlinna väl in för det. Och här är Ranchen kommer nå längt fram vi. Och botten för ut i hin och barnen. Och så häver Wojcienko inkast. 2 minuter, la 30 minuter efter ganska 1-1 och i Göteborg. Mellan Wojcienko och KI. Inkastet av Wojcienko i TJ. Hans Jakobsen sänder bollen av Mina. Så är det en närtest här, spelar fram. Wojcienko är här och i all upp. Och bollen blir spalter från Gerst framåt till Filip Georgievich. Och åter till Gerst, go sending från in the Brostime, så kommer Majova aldrig här för förra botten. Wojcienko får en åter. Hans Jörgen över han. Och sen han in the Brostime och så över botten skallar över han skallar ut från all någon eller ut av söjelinjen så tar vi inkast till Wojcienko Hagrmeyen. 2 minuter efter av Mandiar lagt och i Göte Jaun lägger 1-1 mellan Wojcienko och KI. Wojcienko över inkast framåt och KI halvan i Hagrmeyen. Och ja. Fyra komma i rocken till Gerst som tar den. Och det kommer högt in för dem. Och tar vi skalla upp utfra en dag. Och så åter Wojcienko ut att till Gerst. Och Gerst kan så sända den 4. En målläggare ständer och när så han fär inte sänt bollen in för i Korsnem. Och Kajan nu ränner få fätra honom. Och det är så inte i första syfte går sig men i är syfte för den kan skam. Och så ända där vi en inkast och till Ayer KI. Inkast till KI. Venstre med igen också framåt och Eknar i halva. Och Kajan tar vilja halta fast om hese här jaunstövna som är Taimon
nøktande i rockning vi. Særlig etter at her har vi 18-4 så langt. Her var finnes 1-1, det kan fara hava sera stora avskan. Og så der atter i anloppet, hva gjerne. Røyne søker til midtfire, men ja, og så kvar færre bollen Nils Paul, han spiller han til Isak. Og Isak kan detter bant utanfor, og så blir det fryspark til Kva og igjen går støve. Fryspark til Kva og bant utanfor Brostein og Visinche. Vi da 1 minutt etter av vanligere lektøy. Etla kanskje tøyen om å være ferdig nå. Og jeg har sånn alle på noe vet så, hvis Isak ikke er til bollen, så er Semir veldig øyelig fruer, lutsende framan for Isak. Men han fær så fryspark og til en øyelig går støve. Det er en målchans. Ja. Gå støve her. Skottstøva, frysparkstøva. Og skåra der her, så var det nok heimeren her rundt om og kon mørkablau. Ja. Og jeg vet ikke om hva jeg skal skifte. Han gonger vi kjelten her i snir sugedommeren. Jeg vet ikke om det for å maskere hva det er lagt at tre. Det er nok jeg vet ikke at det skifte. Ja. Hein Hansen skal komme inn. Bueno, hvor er det snir som skal skjøte her? Er det at Nils Paul? At Nils Paul, ja. Ja. Så skal skiftast. Hegen Hansen skal inn og Finner. Finner har ju stod att. Ja, så där det går inte för gå. Nej. Det var en spel. Så rockar det hänt att. Ja. Fryspark till Kva och Jenny Sera går var stöve. Nils Paul Danielsen. Och han kan gott se den upp i närmaste målhoten här. Ja. Så finner han bollen. Och han skjuter! Och så får bollen i nätet! KU8! Och Tavar Atter Huxie Potletskär så sätter det toren i nätet! Och i sista minuten i destination. Och hetta kanske till så för att avgöra alla landskapens nyår. En öjelig fakta var KU 11 i här. Och i sista minuten har KU Laxi 8 2-1. Och i fightat till Tavar Potletskär som sätter han i nätet efter att Nils Paul vi är en fin och frysparke. Centerbolten digste mot i handare stång. Gesa Tori tvätte sig ner men Holbjörka och här var en knapper med över Potletskär. Lanka i bolten i nätet. K.O. 8-2-1. Ja, och man kan säga att Potletskär hos Sverre Attor. Det är sån avbrännare som man har i Beintarn hålla i Corona-vik. Det har han så inte gjort det och det har han vid 2 målen här sidan av så för att FM Heite i 2016 är öjliga när vi Atlanta också mitt i klax. Och det var gott fruspark och Malmar Holbjergar bant ut av fältet och istället för Holbjergar ut till söjorna. Ja, och medan ja, nu är det som Kjell över uppe och markerar kvart i lagt av trät, men jag hade vanliga lagt in er färre nu. Men kan vi missar så bollen ut av vattnet nu helt där framme så det blir inkast till Wojciech. Ja, men väldigt att roja att komma och och i snär det någon här där. Ja, det har varit här i händer så där man kan vi se. Och så Ragnar Wojciech efter. Ja, så Jaun liker hej av ett lån vara utmärska som så tja Wojciech men täppa där så är KO i färden. 4 minuter blir lagt att rätt så jag vet nu. 4 minuter är lagt att rätt. Och här kommer så är det rockna på men alltså en seger till KO i det. Här sätter KO i en allmäntliga favorabla stöven. Ja, det är alltid man kan shot blow in rum. Tar kommer på 3 all trusti och Wojciech över standande ja. Och notch fjörde vinner den så i sort här i snu på och på notch fjörde. Allt är det inte avgjort men tar av tid just storfet hvis de vinner. Och inte minst salar lite att komma åter särskilt här i Göto och Aloika var komma hem att vi säkrarna. Så det är blått blå som renner strujan nu. Ja, men jag hade KO spalt en fina sätt nu hålla. Sätt nu hålla över utmärska går KO spalt ett helt annat spel än det gjorde förra läget. Och TV givet time on this och inte Eva stod ju alltså. Och så kunde vi så sjön diskutera om det Wojciech Schalt som alltid för långt rättor eller att det var KO vi så in spelet som truste Wojciech Attor. Och valde Wojciech själv det för Attor så vet jag ja, det är allt nämnt av backlocken men spårningen om hur skilla gott det var. Wojciech kan ha så sent Atla Gregersen helt fram nu. 4 minuter var lagt att rätt ja. Oops. Ja, så är det Filip Djordjevic. No. Så kommer Öje Grinten här. Filip och Nils Paul. Forlanders. Det la jag skumpa. Men
Ja, är GTA Philip för guldkort. Han får säkert rätt. Nej, han får lomma till en guldkort. Ja. Och det är för att Jordan och det är Eisen Jordan. Det är alltid Jordan han Jonas Paolo du. Ja. Tennis Paolo som Estran. Ja, och han var sannolikt en tojande seger så ännu så i. Och han var teprar in ganska fler hade matta, men så är det ofta nu. Så ännu så i vann 2. Ja. Salve Vattnamar center frispark fram och i Brostein cha KOI men och här är så bollen för ut av vattnet och inkast är till Wojcik. Ett labblet av frispark, jag vet inte vad det blev. Inkast allt igen. Det var säkert ett inkast som Gerstkast. Ja. Ja, men Tarmo hade fram att spela Wojcik kan få där ett mål nu. Ja, men så är stövan han helt under. Jan Läcker kan ju så för Kaja skifta folk ut för Jan Spertalöj och Inchmer Torur Justesen. Så är det här. Ja, vad ska vi inte gå Malmö eller så detta kunde vara den ena. Ja. Här kommer inkasta, längt in. Majo Alli skallar ut till Gerst. Så ska han räcka bollen väl. Han räknar för så vidt väl, men här är ingen tatt in under mallen och så kommer han på ur här som Korsnäm. Och så vet inte får han kan chans att träd. Stövande 2-1 till KOI. Nu vi spelar Ivetoy här i Göte. Vi tar spalt igen här. Ja, mot Sverige ute vi. Jag tror jag minuter kanske. Det var 4 lagt det rätt. Så vi närkas bara undan sån 24 bilds. Ja. Inkast till KOI. Det är så tidigt. Bollen kommer ner av mina. Och här är Erling Jakobsen av Washington Hackster. Och så vinner Kajan bollen. Och så färdar jag upp Nils Paldain. Sen sänder bollen till Isak. Och han får fram ett vänster med igen. Och han räker fram efter. Och han får få ända bollen i 4. Och han lägger en skrått ut fra. Och kvar kommer här. Tar just sen halt han högge till om han 4. Man spark till Wojcik. Och Tamma bära kött att vi tog. Gesa ut till Gerst. Ja, här kan inte vara mer än 1 minut som nu efter. Sista utkast av Wojcik går längst spark fram efter bollen. Och Majova Allir Hackster här. Hade under bollen. Så är det Isak, sänder bollen och han ändrar åter till Gerst som från mine, sänder bollen fram i Brostein, en affär till KOI. Och han var långt in till Atla och så är det Isak som förer den vid brinken i åter till Christian Johansson och i Malmö. Och hade väl kanske det sista som Wojcik kan komma vid i det. Ja, nu kanske han inte han ropade efter orden och fler för. Ja. Och så han kommer utspark från Christian Johansson. Längt upp i loft. Om Amina. Jakob Andreasen till KOI. Karbar bollen ut av. Så var Leot. Och här var Leot. KOI har vi vunnit. Och Wojcik här och i Sarpegere 2-1. Och hetta man för att vara ett risafet. Och i Tarrastrempan är fullföra den totala serien och i år vi är vinna grejerna. Tog hetta var topptesteren. Och tar var öktomlaslarna. Och här var alla chanser nu att outgöra det här själver. Där var vunnit hentan här destren efter att ha varit i 18 för Lancho i destren så kommer där största tror jag att det här är sättna halvlek spalde en fina sättna halvlek. Nu tendrar där Neblossen här 18 för mål här vid han Estara Entan och öjelier facknaver och romer och KOI alltså vakon som vera man och där var vi 2 mål från Paul Kletskar att KOI vänte höttande täpe till en sötan seger här i Sarpegere. Ja, vi färra vanande att få åri av ankra nu men löte efter hentan här desteren som alltså ända vid 2-1 till KOI mot Washington. Vi kommer att mena löte men tar sig tippar iver och leja och nu jökna till som är färre fram i hinodestnon. Fotlever när lagt det ganska. Det är ankra som eller vänjar offshore då. Mycket ganska hästen ja, visst det första. Ja, gärna ankra någon time on ja.